Välkomna tillbaka. Nu ska vi tala om hämnd som en drivkraft. För man kan ju undra lite grann med till exempel kvinnor som blir utsatta för våldtäkter, misshandel och fysiska skador. Varför hör man så sällan talas om att de här kvinnorna hämnas sina gärningsmän? För det gör man faktiskt inte. Men det finns nu ett gäng i Katarina Wenstams nya bok som verkligen ger sig ut på en hämndturné. Väldigt utstuderad. Den heter den nya romanen Skuggorna. Välkommen hit. Tack. För det är intressant tycker jag, den här frågeställningen. Att du har ju hållit på med det här ämnet så länge, mäns våld mot kvinnor. Och det stöter man inte på så ofta. Ja, det som jag har stött på väldigt ofta under de här 10-15 åren som jag har jobbat med mäns våld mot kvinnor och med inriktning väldigt mycket på sexuellt våld. Och jag har ju träffat så otroligt mycket tjejer som har blivit utsatta för mäns våld i alla dess former. Mm. Men däremot så möter jag väldigt ofta liksom runt omkring, eller när jag berättar om det eller så där, så säger folk faktiskt rent ut, så säger de så här: kan man inte bara hugga kuken av dem? Mm. Det är en väldigt vanlig reaktion. Eller kan man inte bara låsa in dem och kasta bort nyckeln? Men det gör inte. Nej, och det kan vi inte heller göra i ett rättssamhälle. Det är också det som för någonstans är det så här, jag har gjort mig en röst i att kritisera rättssamhället ganska hårt under mina 10-15 år i det här, men jag tror också väldigt starkt på ordentliga rättegångar, riktigt att vi ska vara ett stabilt rättssamhälle. Och nej, då kan vi inte sätta igång och liksom börja hugga könsorganen av folk. Men man ska ändå ta den här ilskan, den här vreden på stort allvar, tror jag. För att samtidigt så är det så här att vi har sett ett antal rättsfall de sista 5 åren eller så där, som är tydliga hämndaktioner, som är personer som har liksom sökt upp enskilda våldsverkare och gett sig på dem. Till exempel, mest känt kanske är det som ledde till uppdagandet av Göran Lindberg, började ju med en misshandel av en torsk som också blev kastad ut från ett fönster. Han dog. Och det var ju en av tjejerna som han hade utnyttjat. Det var hennes nya pojkvän och hennes mamma som var där i lägenheten. Mm. De blev inte dömda för någonting annat än misshandel, så att det är oklart hur det gick till. Men det, den typen av rättsfall finns det. Men om man går in på ditt gäng här, för då är det 4 kvinnor som blir en slags liga, eller vad man ska kalla det för. Hämnarliga. Ja, en hämnarliga. 2 av dem har varit utsatta. Så att det finns ju liksom i dem en slags, de vet hur det känns. Och 2 av dem har mer kanske sett i sin yrkesroll, lite grann som jag själv kanske, alltså så i någon slags sett hela tiden och matats med det här våldet. För det är också det man ska vara medveten om, att det är ju så här att mäns våld mot kvinnor, det är så otroligt omfattande. Alltså kvinnor far så fruktansvärt illa utav vissa mäns gärningar, och så är det fortfarande 2014, så är det fruktansvärt mycket misshandel, fruktansvärt mycket sexuellt våld, kvinnor som mördas bara för att de vill separera. Det här är ju en verklighet, inte bara ute i världen, utan här i Sverige. Och det är inte alltid så att det går så långt till en domstol och blir någon slags rätts... Nej, det är ju också någonting som jag och andra med mig har ju kritiserat och diskuterat mycket under åren. Hur svårt det är för många kvinnor att bli trodda eller att få juridisk upprättelse. Men du, om man går tillbaka nu till den här gänget som är 4 Lisbeth Salander nästan... Ja, men ändå inte. För jag har ju varit inspirerad av Lisbeth Salander förstås. Och den här våldtäktsscenen i Män som hatar kvinnor och hennes hämndvåldtäkt. Jag tror du beskrev att du satt på bio och la märke till publiken. Folk applåderade när hon våldtar sin gärningsman. Mm. Och vilket man kan på något sätt förstå med tanke på vilken fruktansvärd våldtäkt han har utsatt henne för. Mm. Men samtidigt så tänkte jag så här, vad är det som gör att folk sitter och liksom, tjoar liksom när ett annat fruktansvärt brott begås? Mm. Borde inte det bästa vara att han får juridiskt svara för vad han har gjort? Men de ger sig ändå ut på och har planerat det här väldigt noga och söka upp män som har utsatt kvinnor. Ja, och det de gör är att de har med sig domarna. Det här är män som har blivit dömda, som har fått det juridiska straffet, men som de anser inte räcker. I någon slags tanke om att män som hatar kvinnor tycks ju inte fatta. De tycks ju inte få stopp på sig själva ändå. Och så har de med sig domsluten med vad de har gjort mot sina respektive kvinnor eller ex-kvinnor. Och sätter då igång att utsätta dem för
till punkt och pricka vad de har utsatt sina kvinnor för. Och gör inte någonting mer, inte en örfil mer, inte minsta lilla att det går över styr. Det ska väga jämnt. Det ska vara öga för öga, tand för tand. Mm. I någon slags, för det som jag har tittat på mycket när jag skrev den här boken är det här som vi kanske känner igen från Gamla testamentet och som också är faktiskt så långt tillbaka som till det gammal babyloniska. Ursäkta mig. Och det är just att det finns en tanke om öga för öga, läm för läm, tand för tand. Mm. Du, jag tänker också på din egen uppväxt. Jag vet att du har talat om att du var mobbad för att du var annorlunda. Jag tror att du gjort det här någon gång också. Och sen mobbingoffer tänkte jag också på. Där kan man ju också fundera över varför de så sällan hämnas. Mm. Hur skulle du förklara det? Vad var din egen känsla? Nu ska jag försöka prata så ja, jag har fått har du fullständigt. Det. Det är inte så att vi kan få in ett litet reklam. För du så hör min röst. Ja. Jag har helt sabbat. Så jag skulle behöva ha ett litet reklambrek så jag får hosta av mig. Hosta du så får känns det svårt att tala? Ja, jag har tappat rösten helt enkelt. Ja. Så jag har lite svårt att prata. Vi försöker ordna ett break för det är klart vi vill höra dig berätta. Vi kollar just nu. Mm, det blir reklam. Tack. Lyssna på det här för det blir spännande. Katarina Wenstam ska alltså prata om känslorna efter att själv har blivit mobbad. Får man såna här hämndkänslor då? Hej och välkomna tillbaka. Jag sitter här med Katarina Wenstam och pratar om hennes senaste roman Skuggorna som handlar om fyra kvinnor som är ute på hämndturné. De har domsluten med sig och söker upp de gärningsmän som i och för sig har sonat sitt brott med straff men de tycker inte det räcker. Och då utsätter de här männen för samma övergrepp som de själva utsatt kvinnorna för. Katarina fick också dessutom stacken, tappade rösten och fick hostanfall. Mm. Vi har försökt nu med te, varm te och tabletter och allt möjligt. Ska vi prova och se om det går? En liten förkylning i realtid som utvecklar sig här under sändningen. Fullständig mardröm kan jag säga för alla som inte har suttit i direktsändning. Dels direktsändning och sen är du på väg som många andra som har varit med här till bokmässan som börjar imorgon. Och då gäller det att du har röst. Efter idag får jag vara tyst. Ja, du får vara tyst. Men du, jag började med att fråga dig apropå hämndkänslor. Vi talade om att det är så få som ändå sätter sina fantasier i verket. Och du har själv växt upp och varit mobbad. Och då kan man tänka sig också att det växer sådana där känslor. Gjorde det dig det? Ja, alltså jag var utsatt för det som idag brukar kanske beskrivas som klassiskt liksom, sexuella trakasserier eller sexuell mobbing. Alltså att jag blev utsatt för en fruktansvärd ryktesspridning när jag var tonåring. Som gick ut på att jag i princip var skolans största hora och skulle liksom straffas för det på olika sätt. Och det var en ryktesspridning som det var verkligen en mardröm. Och det påverkade mig väldigt, väldigt starkt under några år i högstadiet. Där jag, kommer du ihåg vad det var för känsla? En känsla av panik utav att jag inte fick stopp på det. Att det spelade ingen roll vad jag sa. Maktlöshet låter så. Ja, och att detta som jag själv också har skrivit så mycket om, nämligen att den här horastämpeln som kan drabba tjejer, i princip aldrig killar, men tjejer kan få en horastämpel på sig. Och får man den så blir man inte av med den. Den sitter liksom som klister. Och jag hade nog väldigt mycket som 14-15-åring ganska mycket fantasier om hämnd, hur jag skulle hämnas på de här som jag tyckte jävla människorna som förstörde för mig. Vad var det för fantasier? Ja, men jag tror att det var allting från att försöka få dem relegerade till att liksom ställa mig och typ kissa i deras skåp eller vad som helst. Mm. Men du vet, sådär. Inte väldigt kanske starka känslor. Väldigt starka känslor. Men jag tror att jag faktiskt redan då fick någon slags väldigt stark känsla av att min hämnd ska vara att lyckas. Det ska vara att visa de här jävla människorna att de är inte de som definierar vem jag är. De kanske kallar mig för hora och slampa under hela min högstadietid. Men här sitter du nu. Ja, men alltså faktiskt någonstans så är det så där att ibland när jag har haft motgångar eller när jag känner att jag bara inte orkar med en bok eller så där, så kan jag nog faktiskt hämta kraft ur den här fruktansvärda tiden och känna så här att jag ska minsann visa dem. Och det tror jag att jag inte är ganska särskilt ensam om. Jan Guillou har ju skrivit det väldigt bra i Ondskan och jag har drivit honom genom ett stort författarskap. Känslan av upprättelse, att man vill ha upprättelse, är en otroligt stark drivkraft, ska jag säga. Nu börjar dricka. Jag lovar att du inte plågar dig för länge med din stackars röst här. Men bara en fråga, för du har frågat, vet jag, en kvinna. Du har ju träffat så många kvinnor som har blivit utsatta.
varför hon inte hämnades. Ja. Då sa hon att hon gjorde det på sitt sätt. Ja, men det är en tjej som jag har haft mycket kontakt med genom åren som var med i Flickan och skulden som ju då bestod av mycket intervjuer med tjejer som har blivit utsatta för våldtäkt. Och vi har haft kontakt genom åren. Och jag har frågat henne ibland, så, men varför hämnas du inte? Vill inte du förgöra livet för den här mannen som har utsatt dig för så fruktansvärda saker? Och då när jag träffade henne sist, då sitter hon där med ett jobb, ett fantastiskt bra jobb när hon hjälper andra unga idag. Två underbara ungar, en man, hus. Hon har hela paketet. Och så sa hon bara det, titta på vad jag har. Det här är min hämnd. Min hämnd ska vara att vara lycklig och att han vet om det, vilket han gör. Mm. Och han är en misslyckad jävla nolla. Och det är ju en hämnd som är också skön för henne att bära. Om man jämför med, för det jag försöker skildra i Skuggorna, det är ju det här som jag tycker kanske saknas ibland när man skriver om hämnd eller gestaltar hämnd på film, det är att det framstår som så jävla enkelt. Mm. Man hämnas och liksom Lisbeth Salander slår tillbaka och sen så liksom är scenen slut. Men det jag försöker skildra i den här boken är ju, vad händer med de här kvinnorna som sätter hämnden i verket? Varför sätter de sig själva för situationen? Ja, både mentalt och de har intellektualiserat det väldigt mycket, men sen när de väl börjar göra det så är det för det första, det är ganska geggigt. Det är fruktansvärt att för det de gör är ju att de åsamkar de här männen exakt samma smärta som de har gjort mot sina kvinnor. Mm. Och det är ju fortfarande så att när han sitter där och gråter och hulkar och ber om nåd, så är han ju också en människa, alldeles oavsett om han är en fruktansvärd gärningsman. Och vad gör det med dem att det blir så mycket gråt och mycket skrik och mycket blod och sådär? De är inte helt opåverkade heller. Nej, det här påverkar ju dem i allra högsta grad. Det är en bra del i boken, tycker jag, att det är komplicerat. Och samhället har ju också satt upp ramar och gränser för vad man får göra och inte göra. Ja, och samtidigt är det så att det här hämndmotivet, öga för öga, tand för tand, det var ju rättssystemet under större delen av mänsklighetens historia, så har vi straffat på det sättet. Läm för läm, öga för öga, tand för tand. Idag anser vi oss liksom att det på något sätt är barbariskt. Men jag tror också man ska var medveten om att det här sitter kanske ganska djupt i folksjälen. Känslan av att det ska hämnas, inte att det bara ska straffas. Fast då kan man säga det du också har varit noga med hela tiden att debattera. Det är att rättssystemet måste då ta hand om det här på ett sånt sätt så att man känner att nu har den här personen fått sitt straff. Min dröm är ju ett rättssamhälle, ett rättsväsende som inte skuldbelägger kvinnor som har blivit utsatta för sexuella övergrepp. Inte att kvinnor ska känna att de måste gå ut och ta saken i egna händer. Utan det är ju i rättsapparaten som det ska fungera, helt enkelt. Katarina, det gick ju jättebra. Ja, det gjorde det. Jag får dricka te sen. Du fick god hjälp här från kulisserna. Men lycka till nu på bokmässan. Ja. Du och jag ska också ge mig av dit. Därför att det är spännande att vara där bland alla författare och böcker. Och du har det ska bli jätteroligt. Spara din röst nu så du klarar det. Nu ska jag hem och vara tyst.